Där ska vi, oj, vad det blinkar vackert. Ska vi få träffa en liten tjusig grupp som heter Cramp. Cramp heter de. Två stiliga killar och två söta tjejer. Man tror man drömmer. Detta är ingenjören, eller hur? Ja. Ja. Och vad gör du egentligen? Spelar maskinen där. Du spelar på den hemliga maskinen. Jo. Och du som programmerar och sköter och hjälper till att komponera och allt. Ja. Det är så? Ja. Ja, precis. Då kastar du över maskinen nu då, helt enkelt. Det är bra. Vad heter du? Johnny. Johnny? Ja. Fint. Mm. Grattis Johnny. Tack. Behåll din namn. Det är bra. Johnny känner man inte någon. Jo, Weissmuller. Ja. Ja, de har gjort ett vin av honom eller vad heter det? Nej, det heter något annat. Geis Weiss eller någonting. Ja, nu, om du sätter igång apparaterna ska jag prata med resten av orkestern. För det är väl en orkester. Namnet påminner om en sån här akrobatgrupp, Kramp. Gör det? Ja, Kramp. Jag tänker det är såna här som kastas i snören och grejer så får de Kramp. Kanske det. Men det är inte. Det är nog helt annat det här. Det är nog helt annat. Ja, vad är det för något? Det här är Sandra, är det inte det? Ja. Ja, det är Sandra. Och det här var Mia. Ja, det är Mia. Ja, tänk, jag har lärt mig namnen, jag som har så svårt för det. Men när jag är söta tjej, då klarar jag det. Vad heter du? Thomas. Ja, se där, Thomas. Vad heter den här som ni ska göra nu då? Låten. Ja. Den heter There is a chance. There is a chance. Och den har ni gjort alldeles själva? Det har vi gjort alldeles själva. Och det här andra som ni gör, vem har gjort det då? Det är vi tre. Det är ni tre som har gjort det. Det är härligt. Här ska ni få se på en höjdare. Den här får du behålla en stund. En stund. Ja. Lycka till. Tack mycket.
det var nära. Hur kändes det? Var kul? Jättekul. Jag förstår det, jag såg det. Jag tror alla såg, eller hur? Ja! Ja visst, där kommer dragsvisserna, för de var också kul. Tycker jag. Och nu blir det medaljutdelning och då vill vi ha lite sål så här. Lite spännande sål. Visst vill vi ha sål? Ja. Ja. Eller hur? Ja. Ja, såla. Jag börjar med att dela ut det dragspelsgänget. Heidi, här var tjusigt jobbat. Sala. Hon är nämligen från Sala. Så att det är inget talfel. Hon heter Sara men är från Sala. Titta, Sandra! En liten guldmedalj. Och vad du klär i guldmedaljer. Visst gör hon, eller hur? Ja! Ja, du kommer att få flera sådana vad det lider. Det lovar jag det. Ja, tack. Tack säger vi. Tack ska ni ha för att ni kom hit. Grattis och lycka till.